Hejsan Tom, välkommen tillbaka från vildmarken. Tack så hemskt mycket. Jag har varit uppe i norra Norrland i en myrmark som heter Tavamoma. Det här är ett område där inga turister går i. Vi såg en människa på 6 dörr och det var en renskötare som skulle kontrollera snödjupen. Men annars inte en människa. Det fanns gott om mygg där, eller hur? Ja, jag har varit där en gång förut i det här området. Och det är den enda gången i mitt liv som jag har mer eller mindre drabbats av panik. Midsommar för länge sedan. Jag skulle titta på fåglar här. Och det blev över 20 grader varmt i flera dagar. Och det var så mycket mygg och knott. Alltså framförallt mygg. Så att det gick inte andas. Man fick in dem i näsan, gick in i öronen till slut. Vi gav upp och stack därifrån så fort som möjligt. Nu är det helt annorlunda. Nu var jag förberedd mentalt. Nu var det väldigt varmt. Nu var det ingen mygg på dagarna istället. För det var till och med för varmt för myggen den här dagen. Men mygg, ja, de kan ju vara fruktansvärt irriterande. Det tror jag nog att de flesta kan hålla med om. Men idag så tänkte jag att vi skulle prata om vad skulle hända om alla myggen försvann? Ja, alltså om myggen försvann. Jag tror, om vi gjorde bara ett trollspö, tjup, tjup, och så försvann alla myggen. Vilken katastrof skulle det bli. Jag tror inte vi fattar det riktigt. Okej, vi blir av med vissa sjukdomar. Det var ju fantastiskt. Tänk att slippa malaria eller denguefeber och en del annat. Och så de här myggen som kommer i stora svärmar. Alltså en stickmygg pratar vi då om. Som förstör sommarkvällen med grillningen och sånt där. Men det är ju så otroligt mycket djur som lever av mygg. Så att hade inte myggen funnits hade vi liksom haft mycket färre fåglar. De här stora, men fiskmänniskorna i Sverige skulle börja gråta om de visste att harrarna försvann upp i Nord-Norge, eller norra Sverige. Så att myggen är jätteviktiga för väldigt många djur. Och det är inte bara myggen som vi ser, utan framförallt larverna som är i vattnet. De är lite saftigare och godare att äta. Inte för att jag äter dem direkt, men andra gör det. Och det intressanta är att vet du i Sverige, vet du hur många arter vi har i Sverige? Nej, men jag misstänker att det är många. Ja, det är många. Det är 2 500 arter räknar vi med finns i Sverige, myggarter. Tur nog så är det runt 40-50 enda som sticker. En del är aggressivare än andra. Ja, men precis. För du nämnde innan stickmygg. Det är skillnad på mygg och mygg, eller hur? Ja, exakt. Ja, men det är de myggen som konkurrerar kan säga, mest med oss, det är ju svampmyggen. När ute på hösten ska plocka svamp så ganska ofta hittar man små vita larver med svart huvud i. Det är svampmygg. Och de är superspecialiserade på att leva i svamp. Men det är inte de som kommer och biter oss? Nej, det är helt andra. Det är stickmyggorna och det finns en hel drös där. Och en del lite farligare, men nu har vi inte de sjukdomarna i Sverige längre. Malaria fanns faktiskt för Sverige för över 100 år sedan. Det var ganska många som drabbades, men det är borta nu i Sverige. Men vi har funnits de myggorna i Sverige kvar. Alltså? Ja, funnits i Sverige. Men då har man lyckats utrota sjukdomen. Myggorna finns kvar. Men de har ingenting att smitta. Så de smittar inte oss. Jag uppskattar ju mygg. Ja, men mygg borde också finnas. Jag delar med mig ibland. Men jag skulle nog inte tro att det skulle vara så svårt att kunna hitta lite personer som inte gillar mygg alls. Och som skulle bli jätteglada om alla mygg försvann. Så kan man ju kanske ställa sig frågan. Hade vi klarat oss ändå? Ja, jag tror jag hade klarat oss ändå. Det tror jag. Men det hade varit lite fattigare här i världen kan jag säga. Och vem har rätt att ta bort en grupp arter sådär. Så det tycker jag liksom filosofiskt helt fel att säga. De där vill vi ta bort för att vi tycker inte de är så kul. Men stickmyggen alltså, det är inte så kul. Där jag har varit nu uppe i Tavamoma, alltså i norra Sverige, där är ju myggeldoradot. Om man träffar fel sida, alltså det är kvadratkilometer med myrområden där myggen stortrivs. Men det är därför det är så bra med fåglar här i det här området också. Okej, vi ska ta och titta på när du levererade lite tips på hur man kan undvika myggen. Nu mitt på dagen så klarar man ganska bra. Det är varmt, det är lite vind så att myggen bara flyger iväg. Och det finns även en del andra tricks för att bli av med mygg. Jag ska visa ett sätt, förutom myggmedel då. Ett annat sätt som renarna har lärt sig, det är att använda sig av snö. Så genom att bara lägga ner snön så här så undviker man myggen, för de gillar inte det kalla. Man blir ganska kall kan jag säga. Så ett sätt att bli av med mygg är att gå upp på en snöfläck. Kyl ner det helt enkelt. Och det funkar ganska bra. Ja, hur ofta tror du att man faktiskt har lite snö tillgängligt för att undvika mygg då? Det är bara fjällen du hittar egentligen. Men det finns faktiskt vintermygg som man kan träffa på vintertid eller framförallt på senvintern. Och även uppe i fjällen som flyger alltså under minusgrader. Men de sticker inte heller. Sen så vet jag där på våren känns det ju att myggen är större.
Och framförallt får man större bett. Och de stora myggen på våren, det är ju honorna som har övervintrat. Som då letar efter någon att sticka för att få lite protein helt enkelt. För att sätta igång en ny omgång myggor. Vad händer när de övervintrar då? Går de i det som björnen typ? Eller hur funkar det? Ja, men det, de går in och så liksom stannar de upp bara. De, liksom, man kan säga, de fryser ju inte in sig, men de mer eller mindre gömmer sig på något ställe där de kan vara längre. Att, men en sak som man kan ha otur, det är om man är i sommarstugan, sätter igång den och värmer upp på vintern. Då kan myggen faktiskt vakna till liv i sommarstugan och sticka det om det är otur. Hur många olika slags mygg tror du har bitit dig under din livstid då? Oj, ja det vet jag inte, men det är säkert 30-40 stycken. Nu har jag tillhört de här kalla ställena, så det är inte så många myggarter uppe i Arktis eller Antarktis. Men i tropikerna har jag åkt dit på en hel del tror jag. Och det är väl inte alltid så kul. Men jag har inte fått malaria i alla fall. Det är väl allt för väl. För att det gäller att komma ihåg. Det finns vissa delar i världen där mygg faktiskt kan döda en. Ja, exakt. Ja, men det är, titta på vilket djur dödar flest människor i världen. Ja, det är mygg. Det räcker med ett par miljoner dör varje år i malaria, denguefeber och annat. Så att mygg är farliga. Så att det med ormar och annat ligger mycket, mycket lägre. Så mygg är den farligaste djuret på jorden för människan. Okej, mygg är tråkiga men mygg är samtidigt superbra. Alltså. Så mera mygg säger jag bara. Mera mygg tycker du? Ja, men inte på mig. Tack så mycket för nya perspektiv på mygg, Tom. Ja, tack så mycket.